32,56 i matte 2b och matte 2bc. Eller 32,32 i matte 2c. Använd topptriangelsatsen och visa att h är stort h är lika med 2h. Ska vi titta? Oj, vad har hänt nu? Okej, nu kanske. Okej, topptriangelsatsen säger så här. Att höjden av den lilla dividerat med höjden av det stora är lika med. Jag skulle vilja göra h uppe redan, stort h. Okej, vi gör det istället. Höjden av det stora, höjden av det lilla är lika med radien av det, basen av, eller den här då. 2r dividerat med r. Det är samma förhållande. Så om vi multiplicerar båda led med h, litet h, så har vi stort h är lika med, den här blir 1 också, så har vi 2h. Då har vi, ja, det har vi visat redan, att stort h är lika med 2, litet h. 2 multiplicerar med litet h, om man säger så.